Chovei poeira na direita. Acho que eu tô enviando um vídeo uma bok jag fick signerad för inte så länge sedan. Den här Shadow of the Rock av Thomas Mogford. Och jag har läst lite drygt 90 sidor nu. Så nästan halva boken. Nej, kan man väl säga att jag har läst också. Ska jag vara helt ärlig så tycker jag faktiskt inte att den här boken är så mycket att hänga i granen faktiskt. Alltså det är för det första karaktärerna. Och får man ju inget grepp om så att säga. Huvudpersonen är en snubbe som heter Spike. Och han är trots att jag har läst över 90 sidor så man har inte fått lära känna Spike överhuvudtaget, trots att han är huvudperson. Och boken började ju rätt bra i Friis, och det började ju med att de hittar en kropp på stranden, och så är en annan snubbe som blir misstänkt för att han har mördat den personen. Och så han som blir misstänkt, han kontaktar Spike som är advokat och berättar att han är oskyldig till brottet. Och sen dess har det inte hänt någonting överhuvudtaget, utan det är bara Spike har bara rest omkring lite hit och dit utan att ha gjort något särskilt under resten av boken. Och det tycker jag är ganska tråkigt faktiskt. Och men jag ska väl fortsätta läsa ett tag till, så får vi väl hoppas att det blir lite bättre i alla fall. Ja. Jag sa att jag har införskaffat lite nya ramar och sådär, och så har jag ramat in lite autografer som jag har hängt upp på väggen och sådär. Så jag ska väl ta och visa upp det nu, tänkte jag. Okay. Jag tror jag börjar här då, för den här ramen som ni ser här, den är inte ny, men den har jag haft ett tag. Som ni ser, den här affischen är ju signerad av KSMB, av medlemmarna i KSMB. Okay. Förut hade jag två signerade affischer i den här ramen, men jag har skaffat en separat ram till den andra affischen, och den har jag inte upp här. Ser det Bertil Eng här som ni ser där. Han har signerat affischen, han har skrivit hälsningar till Emil från Bertil Eng. Här är en lite silverfärgad rom som jag har ramat in här just från typ Cool. Och bredvid har vi Per Löberg, men den har jag haft inramad lite länge. Och under har vi Isa OL som jag också haft inramad tom. I alla fall, nu går vi över till ny rom här, som är romen som vi ska visa upp nu. Köpte jag igår faktiskt. Den är här. Lisa Belinder är det som har ramat in här. Och i en svart rom. Jag kommer inte ihåg om jag berättade när jag fick autografen, men hon har skrivit till Emil MVH Lisa Belinder. Så det är ju Racho. Sen här ser ni, det här är en
Den här teckningen fick jag för 2 år sedan. Och den är ritad för hand. Och som ni ser, den är signerad här också av Åsa Ekström. Och hon har skrivit till Emil på den också. Och som ni ser har jag ramat in den i en guldram. Ja, och det är en ram till där jag håller den här silverfärgade ram igen. Det här är en likadan ram som jag har till ramat in i från Typi Cool i. Så det, den här ramen är likadan. Ja. Och för att se den här ramen som jag kör så har jag ramat in Nanna Blondell. Och sen har hon signerat bilden där som ni kanske ser, ja. Sen, ja. Den här ramen, jag vet inte om jag har visat upp den just den här förut, men jag köpte den här förra månaden tror jag det var. Har ramat in Annika Helitz i den. Ja.